Hej och välkomna till en helt ny video. Idag så ska vi bygga ett legobygge utan ritningar och utan alla delar. Så nu går jag och hämtar lego. Så här har vi hittat en bra skit. Perfekt. Det måste få liksom en spets där fram. Inte den. Men, ja, det ser väl bättre ut än innan. Jag ska ersätta den riktiga, för att ta ifrån den i Star Wars. Hejdå!